Hej alla fina yogisar! Idag så ska vi göra ett fantastiskt härligt yogapass där vi får landa i oss själva. Och det vi kommer att göra idag, det är att vi kommer fokusera ganska mycket på rotchakrat eller de nedre chakrarna överhuvudtaget och sen hjärtchakrat. För när vi står med bägge fötterna på jorden stadigt så är vi grundade och när vi lyssnar in i vårt hjärta så är vi också grundade. När vi lyssnar till vår egen inre röst. Så det ska vi göra idag. Så varmt välkommen och sätt dig till rätta. Antingen på en kudde, lätt meditationsställning eller på en stol som du kan göra i vissa av övningarna. Så vi börjar med att andas långa, djupa andetag. Och det här får ju också oss att landa i kroppen och komma ner från huvudet och få närvaron mer i kroppen. Så vi andas in och ut genom näsan och dina händer kan bara vila någonstans där det känns bekvämt. Känn att du är rak i ryggen, att du lyfter bröstkorgen lite grann. Andas in och så känner du att andetaget går riktigt långt ner. Det är precis som att du skulle andas in långt ner i magen. Magen får spännas ut. Fortsätt att andas in så att bröstkorgen expanderas. Och sen andas du ut och allting får sjunka ner. Och när du har andats ut sen så bara håll andan ute en liten stund. Så länge som det känns bekvämt. Och sen börjar de från början. Så bara var i de här långa djupa andetagen en liten stund. Var närvarande i kroppen. I andetaget. Hur det känns i andningen, rörelsen i magen och bröstkorgen. Så en djup närvaro inåt i andningen. För varje utandning så kan du föreställa dig som att eventuella fladdriga tankar får fladdra iväg. Och du blir liksom mer stabil i både kroppen och sinnet, mer stadig. Du kan också ta kontakt med sittbenen, känna kontakten neråt. Fortfarande med andningen där, den djupa långa andningen. Det långa djupa andetaget. Så känn tyngden neråt. Kontakten med underlaget. Och så flyttar du närvaron till navelchakrat. Få kontakt med navelchakrat som alltså är naveln. Området kring naveln. Känn att du slappnar av i ansiktet. Och så andas vi in. Och andas ut. Så ska vi göra en riktigt grundande övning som är suficirklar. Som både är lugnande och väldigt grundande. Så du sitter i lätt meditationsställning. Sitter du på en stol så har benen brett isär. Så placerar du dina händer på dina knän och så svankar du ryggen kraftfullt framåt här och börjar att rotera över kroppen i stora cirklar. Och vi börjar med urs. Så du andas in när du kommer framåt i cirkeln, när du svankar framåt. Och så andas du ut bakåt i cirkeln. Och toppen av huvudet är ganska mycket i centrum här, i mitten. Och det gör ju att huvudet kommer att vara i lite olika vinklar. Och du hittar en storlek som funkar för din ländrygg och dina höfter. Du
kan alltid göra rörelserna lite mindre om du vill. Känn att du andas långt ner i magen. Fokus är i tredje ögat, men samtidigt tar du ju närvaron i rörelsen och andningen långsam, nästan meditativ rörelse. Och känn sittbenen som har kontakt med underlaget där tyngdpunkten flyttar sig beroende på var i cirkeln du är. Och så stannar du upp och så byter vi riktning här nu och gör på precis samma sätt fast åt andra hållet. Fortsätter, suger för cirklar, långsamt, inkännande, djupa andetag. Känn att du slappnar av i ansiktet. Käkarna får slappna av. Toppen av huvudet är så mycket i centrum som det går. Ryggraden får böjas åt alla håll. Liten stund till. Och så kan du börja göra den här rörelsen så att du gör cirkeln mindre och mindre. Som att du försöker komma in i mitten igen här nu. Leta dig in åt mitten. Stannar upp, sträcker upp ryggen och andas in. Och så andas du ut. Håller andan ute. Gör rotlåset, pressar. Och kniper muskulaturen kring anus, drar upp urinvägstrakten, drar in naveln. Hoppa över det om du är gravid eller har menstruation. Låter den här energin flöda uppåt i kroppen. Och så släpper du rotlåset, andas in. Och andas ut. Slappna av och gå inåt. Och sitt i stillhet en liten stund och känn efter hur det känns. Och andas in. Och andas ut. Och innan vi går vidare till nästa övning så kan vi bara sträcka ut benen lite grann och sträcka ut. Skaka loss lite. I nästa övning så ska vi göra en hjärtchakraövning. Vi ska gå inåt
Man brukar säga att hjärtchakrat är ju dörren in till själen. Här ska vi nu hålla händerna i en mudra. Så tryck ner ringfinger och lillfinger. Pekfinger och långfinger är fortfarande ute. Och så håller du händerna i hjärtat. Och här ska vi nu sträcka upp armarna. Vi andas in, sträcker upp, kommer uppåt med huvudet. Öppnar upp i hjärtat. Andas ut, kommer ner igen med händerna. Så vi andas in, öppnar upp i hjärtat, upp. Andas ut, kommer ner. Andas in. Öppnar upp. Andas ut och kommer ner. Och fortsätt i din egen takt. Får vara en mjuk och kärleksfull rörelse här. Så när du kommer upp med armarna så är det ungefär 60 grader uppåt. Påverkar i hjärtchakrat. Sista gångerna här. Så andas vi in, sträcker upp en sista gång. Andas ut, kom ner med armarna. Kanske vill du rulla loss dina axlar några varv bara för att mjuka upp. Och vila och gå inåt. Slappna av i axlar och armar. Och andas in. Och andas ut. I den sista övningen så ska vi göra en kort meditation som får dig att bli grundad. Så även här kommer vi att göra en övning som går emellan liksom rotchakrat och sen upp till hjärtchakrat. Och det är en kombination av rörelser. Så den första delen, det är nästan som satkriya där vi flätar ihop våra fingrar. Och pekfingrarna rakt upp, tummarna korsar varandra. Och vi sträcker upp, sitter i lätt meditationsställning. Och så säger vi Sat Nam. Och här drar vi in naveln och gör rotlåset en gång till. Sat Nam. Och en gång till. Sat Nam, alltså tre gånger. Sen kommer vi ner i bönemudran och här chantar vi Wahe Guru. Och sen upp igen. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. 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 Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam,
Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Wahe Guru. Och så stannar du där med handflatorna ihop i bönemudran. Känner tummarna mot bröstbenet. Närvarande i handflatorna. Närvarande i andningen, den naturliga mjuka andningen. Närvarande i sittbenen. Kontakten neråt. Och andas in. Andas ut och kom ner med dina händer. Så är du välkommen tillbaka och öppna dina ögon igen. Så ett kort yogapass som du kan göra när du vill känna dig grundad. Verkligen så här, inte ute och fladdra liksom överallt med tankar och sådär och oro och så. Utan hitta den här stabiliteten igen. Kommentera gärna hur det känns för dig efter de här övningarna. Har du några frågor, ställ dem i kommentarerna. Så ses vi snart igen. Ha det gott. Hej då.